Fan, hur länge höll vi på egentligen? Jag vet inte, vad var hon? Halv sju? Oj. Alltså det är tur att du bara fyller år en gång om året, Gabriel. Ja, men då är det fest. Då är det party! Jesus. Åh, jävlar. Lasse på saxofoner, Gabriel är skådespelare, Janne på trummor, Stefan på bas, Daniel på gitarr, Mattias på trompet, Mattias på trombon, Andreas heter jag, spelar piano.